Det här, det är Lisa, 14 år. Hon har misslyckats på ett biologiprov. Nu är hon på väg hem för att packa väskan och åka till sin träning. Då kommer Tony, 9B, springande över skolgården. Får Markoolio bli tillsammans med dig? Jag vet inte riktigt. Jag kan tänka på det. Alltså det här tycker jag är lite konstigt. Att be sin kompis. Alltså vill man bli tillsammans med någon så får man väl fråga själv. Ja, men det är ju skitjobbigt att fråga chans på någon. Om man är kär i någon och så kanske man får ett rakt nej, pang i ansiktet. Då är det bättre att be en kompis tycker jag. I och för sig, men ändå. Håll med om att det är lite konstigt. Be en kompis. Alltså någon gång måste man klara av det på egen hand. Mm. Alltså jag vet inte, jag tycker att den här Markoolio, var det så han hette? Ja. Jag tycker att han verkar väldigt omogen. Vi får väl se. Möt Markoolio. Han har länge varit kär i Lisa på avstånd. Och nu genom kompisen Tony så har han äntligen fått ihop det med henne. Nu kan de inte vara från varandra. Och de hånglar när helst de kommer emot. Lisa har tur att få hångla med den de älskar, du. Ja visst, men på skolgården på en 10 minuters rast, alltså det är inte lite väl, eller? Det är kärlek! Ja, men kunde de inte vänta tills de kom hem? Om du tycker att det är så jobbigt, då får väl du blunda. Efter några månader tillsammans så får Markoolio problem. Han är fortfarande kär i Lisa. Men tiden räcker liksom inte till för både kompisar och kärlek. Markoolio, ja. Ska du hänga med? Ja, gärna. Nej, det går inte. Tuff. Gå med polarna, Markoolio. Det är det du vill. Ja, fast eller? Om man är tillsammans med någon så får man ju också offra lite för den personen ibland. Ja, fast nu är han kvar med Lisa, fast det är med polarna han egentligen vill vara. Han blir missnöjd pojkvän. Det är inte bra. Ja, fast så här är Lisa tycker om honom, han tycker om henne. Då får han låta det gå före någon gång. Alltså, det är det som är kärlek. Ja, Lisa och Markoolio har nu varit tillsammans ett bra tag. Och den stora passionen, den har övergått i vardag. Markoolio, han är mer och mer tillsammans med kompisarna. Och mindre tillsammans med sin flickvän. Och så en dag så har Lisa ännu en gång misslyckats i ett biologiprov. Hon är på väg hem för att packa väskan och åka till simträningen. Då kommer Tony från 9B, Lisa, springande vänta. Över skolgården. Vänta, jag måste berätta någonting. Jag skulle hälsa från Markoolio att han vill inte vara ihop med dig längre. Du hade rätt med nog. Han verkar helt omogen den här Markoolio. Alltså, att skicka en kompis så att man blir tillsammans, det är en sak. Men att göra slut via en kompis, det får man inte göra. Nej, alltså man kan inte skicka kompisar, man kan inte skriva brev, man måste göra det personligen. Allt sånt där är bara fegt. Det är verkligen så. Alltså, att göra slut kan ju vara jobbigt, men man får inte fega ur och tänka på sig själv bara. Man måste tänka på den man gör slut med också. I flera dagar så har Markoolio legat i sitt pojkrum med ånger och med ångest. Till slut så tar han mod till sig. Han ska ut och leta efter den flicka som han är kär. Och Lisa, hon går över skolgården igen och har ännu en gång misslyckats i ett biologiprov. Och ännu en gång så ska hon hem och packa väskan inför simträningen. Och hon går med sorg i hjärtat över gården. Lisa! Vänta! Du, förlåt mig. Förlåt mig att jag har betett mig så konstigt. Kan inte du ha blivit tillsammans igen? Skyrra. Åh, Markoolio. Slutet gott, allting gott. Ja, och så här stelt slutar också den här veckans bullen. Ja, precis. Vad annars kan ni se i veckan? Jo, ni kan se Smash, Stopp, Voxpop,
Jupiter. Och vår hemsida också. Mm. Den kan ni se hela veckan. Glöm inte det. Teckna er för veckobrevet. www.bullen.svt.se. Där har ni adressen. Så är det.